Jaha, Blackpool, engelskt semesterparadis. Här var det tornet som var den högsta byggnaden i det brittiska imperiet på 1890-talet. Massa förnöjelsegrejer här. Det är väldigt bra idag. Ja, det är det säkert, men inte. Nej, det tror jag det är. Det är inte så kallt. Men det är väl nog för att det snöar. Inte så många som vill åka häst och vagn idag heller. Väder ska vi försöka se stranden i alla fall. Ja. Ingen som badar.